Mannen på bilden ska just börja prata. Snart sätter vi igång med tjocka släkten. Ja, vi måste skynda oss. Det är så mycket att lära sig. Men det är kul. Det stora lek- och tävlingsprogrammet Tjocka släkten är i antågande. Svenska folket väntar i spänning på vad som kommer skall. Lördagen den 19 oktober klockan 20:00 är det dags.